Jag heter Hamza Kutskör, frilansfotograf. Idag så tänkte jag åka ner till Sandholmen och ta lite landskapsbilder en bit utanför Stockholm. Klockan hon är nu runt 6, så jag tror att jag är där ungefär vid 7-tiden innan soluppgången. Det är minus 4 grader idag och väldigt torrt i luften, så det är inte fuktigt. Så det ska bli väldigt trevliga bilder, tror jag. Jag kommer att ta lång exponeringsfotografering. Så följ med mig, så får vi se hur resultatet blir i slutändan. Så har resultatet i alla fall. Så jag tar en exponering till då, med lite längre. Vi provar på 30 sekunder då. Som den är så går jag ner till 30 sekunder och går ner till bländar 5, provar vi. Och ISO är fortfarande på 320. Så ser riktiga resultatet ut i alla fall. Den är inzoomat. Ja, det är en lyckad bild tycker jag. Sänker ISO där. Japp. Då är vi i naturreservatet. Filma och fota. Trevligt, trevligt. Man hör vattnet. Ska jag dit bort. Vi provar stigen här. Det ser ut som det är jobbigt att filma en handhållen och en ficklampa i handen bara så här. Jag gör mitt bästa, men det
börjar bli tungt. Vet ni, jag stänger av videon här. För att det går inte filma och fota samtidigt. Så, sorry. Vi fortsätter lite senare. Hållaren. Vi har 80, vad är den här? 82an, ja. 6. Vi ser. Där har vi resultatet för de som... Tackar för mig. Tack för er tid. Att ni var med och tittade på min YouTube-kanal. Jag heter Hamza Kutjuköl. Vi ses nästa gång också. Ha det så gott. Må bra. Hej.